krig som också är med idag. Vi tar lite av senare. För det är dags för race. Varsågod, Thomas. Ja, tack för det. Då kör vi. Och det är Maria Karlsson från Jag vet inte om Maria orkar hålla i att det kommer att stoppa. Nej, en stort på insidan. Och Jesse Lundahl tar av om vallen och håller boken i traktoriket där nere. Och då är det väl en 240 som har tagit hand om ledningen istället. Ska vi se vem det är för att vatta på. Åh, vilken bra ljuda! Före Maria Karlsson på 3 av 606 och det är Järkort Grand Prix. Sen har vi då Even Estor. Det går ju bra. På femte platsen har vi satt över 650 på Drammen. Jag kommer igång dem eller är långt efter. Han är stort i fem dagar och fortfarande då håller hon ledningen här framme i täten. Järnforskning och Jönköping. Det är inte så pur och den damen. Hon har varit med länge här och kort. Även efter, var på en fjärde plats. Och sen så har vi fortfarande nu och sätter. Men det måste utfallet då. Och så lockar det här då, han är efter mot det här. Kommer här i ledningen fortfarande nummer 14. Här luktar det ner till Maria Karlsson. Det är bra runt i motkurvan här på väg och stånd. Dagens första damintäger här i Nagadalen. Och plockar det hur lätt som helst. Före Maria Karlsson nummer 2. Trea får vi då järnbortslagning. Sen ger vi nästa 4. Femma Lysitell och sist jag Jesse Lundahl.